Här på SMF gör vi lite allt möjligt. Vi studerar lite, vi söker lite jobb, vi jobbar lite med CV, vi har en bra känsla i gruppen, vi samarbetar, vi lär oss jobba tillsammans. Jag heter Ting Chen och jag kommer från Kina och jag har bott här i 8 år. Jag försöker plugga upp mitt engelska, B, och jag kämpar med det och hoppas jag klarar det. Det är ju liksom det vanliga skolan, men lärarna är ju olika här än de vanliga. Hur snäll, liksom lätt att prata med det och så. Ja, på det sättet. Jag vill komma in i folkhögskolan ju. Så jag tänkte det är kanske lite lättare väg att komma in härifrån till folkhögskolan. De vet mig, alltså jag har rutinen att vakna i tid och sånt och börja ta det lite mer på allvarligt nu och börja söka till skolor och sånt. Så det är det de har gett mig, ja. Den har ju gjort så att jag pluggar nu, så det är ju jättestort. Det var definitivt studiemotiverande. Man påminner sig om allt det där roliga med att plugga och varför man vill plugga och så, vilket var jättebra. Sen så fick jag nya vänner och jag fick träffa människor som jag kanske inte hade pratat med eller så här, träffat i annat fall. Och sen så var det sjukt mycket roliga saker vi gjorde tillsammans. Jag vill säga att det är en bra blandning mellan att plugga och att ha roligt helt enkelt och vara social och träffa nya människor. Nu pluggar jag på folkhögskolan här i samma byggnad, allmän kurs. Så jag hoppas på att börja universitet väldigt snart. Man har ju vissa ämnen ju. Sen så åker man på utflykter vissa dagar. Bowling, grillning. Vad gjorde vi mer? Vi var på utställning. Man får ju en chans till att klara sina ämnen. Går det nu? Jag hoppas ni är duktiga på att klippa. Hej. Jag heter Fia och jag bor på Värmhem. Jag heter Monica och jag bor också på Värmhem. Jag fick erbjudande från Arbetsförmedlingen efter att ha varit sjukskriven många år och varit i systemet. Och alltså för att rehabilitera sånt så började jag arbetsträna och sen så kände jag att jag ville få en utbildning. Så i och med att jag var skoltrött så fick jag vetskap om just SMF. Så att jag började där. Jag behövde studera upp mina gymnasiebetyg, men jag visste inte riktigt vad jag skulle ta vägen. Så via Arbetsförmedlingen tipsades jag om och jag tittade på Glocalas hemsida och tyckte att det skulle vara intressant. Och så. Ja, man får mycket information. Här på Glocala finns det jättemycket möjligheter. Eftersom det är ett Folkets hus som SMF hålls i också, så finns det aktiviteter och här finns mycket information om olika saker. Man får reda på. När vi gick SMF så kom det ju från folk från Arbetsförmedlingen och CSN och så här som man kunde prata med och så. Ja, och vi typ gav oss jättemycket information så vi visste vad vi hade att göra med liksom, och vad det fanns för möjligheter och öppna nya dörrar och sånt. Precis. Man får en inblick i skolan när man går på SMF och vi tyckte om det jättemycket så vi stannar kvar här ett tag till. Så vi kom rätt.